tidsuttryck som används i preteritum. När cyklade du? Jag cyklade i morse. Jag cyklade igår. Jag cyklade i förrgår. När flyttade du? Jag flyttade förra veckan. Förra månaden. Förra året. Förra söndagen. När jobbade du? Jag jobbade i måndags. I måndags är förra måndagen. I tisdags. I onsdags. I torsdags. I fredags. I lördags. I söndags. När badade du? Jag badade i somras. I somras är förra sommaren. I höstas. Förra hösten. I vintras. Förra vintern. I våras. Förra våren. När var du i USA? Jag var där i januari. Jag var där i februari. Jag var där i mars. Men du kan också säga, jag ska åka dit i januari. Så i januari kan användas både i dåtid och i framtid. När var du i Malmö? Jag var i Malmö i helgen. Om du var där i helgen, var du där förra helgen. Men det heter också i helgen i framtid. Jag ska åka till Malmö i helgen. När var du där? Jag var där för ett år sedan. Nu är det 2023. För ett år sedan var det 2022. För en månad sedan. För 3 veckor sedan. För 2 dagar sedan. För 1 timme sedan. När var du i London? Jag var i London i julas. I julas betyder förra julen. Jag var i London i påskas. I påskas betyder förra påsken.